Susanne Sjögren och exet Anders Jensens penguppgörelse om julklappar. Susanne Sjögren och Anders Jensen har dottern Isabella tillsammans. Nu berättar Susanne hur hon lägger upp den ekonomiska biten när det kommer till julklappar. Jag lägger ju inte 20 000 per unge liksom, jag har inte den ekonomin, säger hon till Hänt. Susanne Sjögren, 50, och exmaken Anders Jensen, 47, har dottern Isabella, 16, tillsammans. Men år 2011 gick de skilda vägar. Allt gick till på ett väldigt vänskapligt sätt, så de har fortsatt ha en bra relation till varandra för dotterns skull. Idag har både Susanne och Anders skaffat nya familjer. Anders är gift med Charlotte Perli, 50, som Anna söner Adrian, 11, och Alvin, 6, med. Susanne är gift med maken Pontus Westergren som hon har sonen Ben, 11, med. Anders och Charlotte bor i Marbella, även om Anders tillbringar mycket tid hemma i Sverige. Det beror både på jobb men också för att Isabella bor hos honom eftersom hon går i skolan i Stockholm. Susanne Sjögren om julen, ekonomiska upplägget. Susanne och Anders har Isabella varannan jul och i år är det Anders tur att få ha Isabella hos sig. Isabella är med sin pappa den här julen och de ska vara i Åre. Vi firar jul hemma oss så kanske vi tar den sista minuten över nyår. Julen är så mysig hemma och vi har ju massa personal som behöver vara ledig. Vi har ju hästar och hundar. Hundarna är nästan ännu svårare att hitta någon som kan passa, förklarar Susanne för Hänt. Något som alltid är ett hett ämne är hur mycket pengar kändisar lägger på julklappar. Nu berättar Susanne. Ja, men ganska mycket. Ong, jag måste skärpa mig. Jag lägger alldeles för mycket pengar på barnen. Jag vet inte exakt hur mycket jag lägger, Anders lägger betydligt mer. Jag kanske lägger 3 000 till 4 000 per barn, det tycker jag är ganska mycket, säger hon till Hänt och fortsätter. Men jag lägger ju inte 20 000 per unge liksom, jag har inte den ekonomin heller. Hur är det att tävla mot Anders? Nej, det går inte. Jag vet inte riktigt vad han lägger, men han är alltid jättegenerös med allt. Så nej, det är inte lönt. Men det har faktiskt aldrig varit något sådant tänk överhuvudtaget. Vi köper väldigt olika julklappar också. För min del blir det mycket kläder och hästgrejer och så ger han andra grejer. Vi brukar stämma av om hon önskar sig någonting som är lite dyrare, så att vi inte köper det båda två. Susanne Sjögren lämnar landet, här är anledningen. Nu väntar dock en ganska hektisk period för Susanne innan julmyset kan dra igång på riktigt. De senaste 14 åren har Susanne nämligen jobbat med handbollsmästerskap. Det är alltid damerna i december och herrarna spelar alltid i januari. Så den tiden på året som jag alltid har som mest att göra är nu. Så jag är alltid borta 3 veckor i december och 3 veckor i januari. Så det är då jag träffar barnen som minst. Hur hinner du köpa julklappar? Jag har lärt mig att köpa alla klappar på nätet nu för tiden och så betalar jag för hemkörning och sedan har jag en del klappar att slå in när jag kommer hem, säger Susanne med ett skratt.